En levande legend som inbjuder dig att leva för evigt med honom i en av sina dikter. Lägger kissan bara om Ramalinga Swami, kortfattat upp hela kärnan i sin förvandling och säger att Herren har gjort honom till en integrerad gudomlig kropp som inte skiljer eller delar sig mellan själ och kött. I en annan sång förklarar han att Herren, som är Amrita för världen av kunskap vilja och som nås endast av dem av god natur och med ett liv av ordning och disciplin, har gett honom en unik kropp som inte kan hindras av jordisk materia. Havets vatten som omger jorden, solen och dess strålar, det eteriska rummet och dess strålning, luft, eld, moln och vapen, och på något annat sätt är kroppen så böjlig att passera igenom ofarligt. Och att hans sömn har varit helt borttagen eller undanhållen. I en annan sång säger Swamin att han bad till Herren om en sådan dödlös, oförstörbar, evig kropp som inte kan utsättas för döden av naturens element, av sjukdomar, av dödens gud, av planeter eller planetariska influenser, inte heller av dödsvapen, inte heller genom andras våldsamma handlingar, inte heller på något annat sätt. Och Herren gav honom snabbt en sådan kropp, och Swamin vädjar till folket att söka den stora nådens gud. Han säger, o Herre, om behärskning och förvandling av sömn till kroppens saliga energier av sömnlöshet, säger han, o Herre. Kom hit på jorden. Du har gett mig rikedomar av evolutionära eller omvandlingsframsteg genom att hålla min sömn borta. Genom att hålla tillbaka min sömn gav Herren av kunskapens gyllene värld mig salig lycka eller lätthet. Han är den evolutionära kraften av framsteg och rikedomar som manifesterar sig i den gyllene församlingen eller gyllene världen av sann kunskap. I en annan låt förknippas denna sömnlöshet i kroppen med kroppens dödlöshet. Han säger, sömnen är borta från mig, så även sorg, rädsla, faror och hinder, ångest, okunnighet om Maya eller illusion och dess handlingar och mörkret, det vill säga från omedvetet, har helt tagits bort. Samtidigt har fullheten av gudomlig tillväxt, krafter och rikedomar, nåd, kunskap, sann kärlek, dödslös kropp och de drivande energierna av sann lycksalighet kommit till mig. O män i världen, vet detta som sanningens ord. Så, under den sista delen av sitt liv, blev Swami helt sömnlös både i kropp och själ. Men den förvandlade sömnlösheten fyllde hans kropp med saliga energier. Under den sista delen av sitt liv tog han som mat endast kokande vatten med socker, vilket är nedtecknat i de biografiska skisser som hans lärjungar gav.